Välkomna till Ackelmans magasin. Jag heter Thomas Ackelman och i samarbete med Stefan och Jonas på Sound Vision Studio så gör vi det här magasinet, ett digitalt program, samtal, intervjuer med intressanta personer och företag, lokala företrädesvis. Vi finns då på Facebook, hemsida och Norrtelje Tidnings webb och på andra digitala ställen som vi delar oss på. Välkommen Peter Kaufman, ägare till Spel och sånt. 2020, vilket speciellt år. Ni tog hem rubbet. Mm. Det var ett rekordår på många sätt. Ja. Det var helt otroligt. Både årets butik, kundservice, entusiastbutik, spel och film och allting så här. Jag blev till och med nominerad till årets spelare, så man skulle kunna tro att jag är duktig på spel också. Ja. Men det var inte därför jag blev det. Men... Vi får se. Ja. Hörru du, men hur startade det egentligen? Mamma och pappa och egenföretagare? Jag heter ju Kaufmann, affärsman på tyska. Så att, det kanske ligger lite i det att hela min släkt är ju... egenföretagare under hela 1900-talet och längre tillbaka. Ingen har jobbat med någonting annat. Och 99 så startade vi... Men mamma hade en tobaksaffär på Söder. Ja, du menar en så långt? Ja, då är det 90. 90, ja. Ja, hade hon några tobaksaffärer, kiosker och jag började kränga lite tv-spel i dem. Ja. När tv-spelsbutiksbegreppet uppfanns. Du var inte gammal då inte? 10 kanske. Ja. Så låg ålder så var svårt att få folk att tro att jag talade sanning när jag berättade. Ja, just det. Så där krängde jag tv-spel tills det blev så stort att jag hade större dagskassa än vad mamma hade. Ja, just det. Då tog hon över och gjorde ett företag av det hela. Ja. Sen kom ni till Norrtälje. Ja, efter finanskrisen där 92, då eller 91-92 där, då lades det ner och vi flyttade till Norrtälje. För här skulle vi vilja säga att det är för att det var vackert och fint här, men det var billigt här. Ja. Sen så hade man ju fått en blodad tand av att gjort det här. Och faktiskt lite som jag sa, att det var få människor som trodde att tala sanning. Till exempel mina klasskamrater i Norrtälje trodde inte på att vi hade haft det här. Så då blev det, jag ska ha en TSV-butik och visa dem en vacker dag. Ja, 99 kom den. Exakt. Då fick jag min upprättelse. Tyvärr inte haft speciellt många klasskamrater inne i butiken och kunna berätta det för. Så det kändes lite onödigt. De kanske tittar på det här programmet. Jag hoppas att de tittar nu. Liksom, för det är många skulle jag säga, kommer du ihåg vad du sa till mig i 8:an där? Ja. Mm, se vad jag har idag. Ja. Det är för din skull. Så då startar vi. Jag, mamma och min styrpappa. Och jag går fortfarande i gymnasiet då. Så att man kan ju säga att jag gick all in i butiken och företaget. För det var svårt att jonglera en utbildning och en affär som är öppet 6 dagar i veckan samtidigt. Och där köttar vi på. Och då är det ganska många tv-spelsbutiker. Det finns nog 500 i landet. Mm. Man är ung. Det är liksom bara ett vanligt jobb, fast även min hobby. Men när man är 18-19 då har man lite andra prioriteringar. Men 2009 så... Då började... ville du inte ha mamma med längre? Nej, då började vi dra åt olika håll. Ja. Alltså då hade man börjat sett det. Det var alltså Pirate Bay och det var webbshoppar började komma. Det var allt möjligt börja ske och man insåg att det här jobbet som då bara var ett jobb för mig, det skulle inte funka om man inte gick in helhjärtat och satsade på att bli världsmästare. Annars var det dags att byta karriär. Mm. Och mamma ville lite mer. Vi kör på som vi alltid har kört på. Och jag insåg att vi måste hitta en ny växel. Och då fick du ta över helt och hållet? Ja, jag fick köpa ut henne. Målsättningen var fullt klar? Oh ja. Alltså, det var vinna eller försvinna. Om inte vi... ändrade inriktning då skulle vi inte existera. Nej. Och det kan man säga idag är vi Sveriges
så som jag ser på det, sista TSBs butik. Mm. Så att någonting förstod jag ju då. För du sa någon gång när vi pratade vid att 2020 försvann din sista konkurrent på TSBs butik i Sverige. Ja, det är väl som i många fall lite taskigt. När det finns kvar såna här miljardomsättande drakar så slår de ut alla i sin väg sitt lopp för att sen själva dö. Ja. Så alla andra smått som säkert hade kunnat överleva, de har redan dött och så själv dör de. Eller i det här fallet så lämnade de Norden. Mm. Och det var sista kedjan och de hade slagit ut allt annat innan. Men du finns kvar, eller jag spel och kvar. Sånt finns kvar. Ja. Och då kommer det här jubileumsåret, tänkte jag säga, det här jubelåret 2020. Mm. Och vi ska se på en video som Peter och kompani har producerat. Ja, Peter, varför är spel och sånt en vinnare i den här branschen? Vad är det som gör att det går så bra? Det primära idag är att vi har en fysisk butik. Att vi tog den här 90-talsbutiken som... De såg ungefär likadan ut, alla TSBs butiker. Men de var föråldrade och förlegade. Vi tog det bästa från det gamla men moderniserade det. Mm. Man får inte skrämma bort gamersernas föräldrar när de kliver innanför dörren, utan alla ska känna sig välkomna. Bra näthandel, snabba leveranser i AO. Kundservice som man är van i en fysisk butik, försöka föra över det till näthandel. Mm. Alltså folk blir förvånade när jag ringer upp dem. Även om jag ringer för att säga någonting dåligt så brukar de tacka. Ja. Och det, då förstår man hur näthandel funkar. Man blir inte uppringd oftast. Men du har sagt det några gånger att butiken är en förutsättning för näthandeln. Ja. Jag, i ditt fall. Jag är helt övertygad om det. Att en människa i Kiruna handlar hos oss är en stor del för att vara en fysisk butik. Även fast han aldrig har besökt den så älskar han det... faktumet att den existerar fortfarande. Liksom han gillar bilderna vi publicerar från den och han vill någon gång ta sig dit. Mm. Och han vill supporta att det finns kvar en sån. Annars skulle han kunna handla i vilken näthandel som helst. Ja, just det. Men du, hur många spel finns det? ni har ju samma lager för butik som näthandeln. Ja. Alltså det är ju såna här bakom kulisser grejer som bara måste funka. Lagret är speglat på en sekund. Allting stämmer. Du får inte gå in och be om något som man säger, oj, stod det tre lagar? Men då har vi dem nog inte. Utan ett X ska finnas det också. Utan vi har 6000 varor i lagret. Och det, även fast vi har många olika försäljningskanaler så synkar alla mot butikens lager varje sekund. Det är bara en tumregel för att inte få arga kunder. Det är väl ett visst klientel, kan man säga så, eller kunderna är på ett visst sätt när man håller på med sådana här spel. Jag är ju jättedålig på det här, är det inte så? Alltså, de stamkunderna är ju det. Ja. Sen idag, speciellt med nya butiken som är så stor, så kommer ju vem som helst in och vill ha ett vanligt schackspel också. Ja. Och det tar ju oss nästan på sängen när vi inte är vana att ha det vanliga. Utan vi var bekväma och vanliga med att ha det ovanliga. Mm. Och den kunden som gillar det, samlar utgåvor, vill förbeställa,
långt innan produkter släpps vill ha den där lilla extra förhandsbokningskoden eller nyckelringen eller någon liten giveaway. Den som har liksom som ett, en helig hylla hemma för sin samling, det är vårt bröd och vatten. Och jag vet, du sa också någon gång att ni går ut med information om ett nytt spel som kommer i höst. Mm. Och då blir det full rulle på förhandsbokningen. Mm. Så spelet är slutsålt när det lanseras? Ja, alltså förr i tiden så, speciellt innan webbshop, då beställde du på magkänsla. Ja, men den där är väl bra. Föregångaren var bra. Vi chansade på att ta in 30 och så släpps det. Och det är då du börjar sälja de 30 och ibland så var man helt off. Och idag så är det 6-12 månader innan det släpps så börjar vi hypa någonting med sociala medier. Att om ni är tidiga, då kanske man får en liten extra perk. Och i de bästa fallen, alltså då kan vi komma upp i, ja, som en bok just nu som vi är uppe i 820 förhandsbokningar och den släpps till vintern. Ja, det är märkligt, ja. Men för hur många paket skickar ni iväg på ett år? Eller gjorde 2020 ungefär? Lite över 16 000. Ja. Och i år lutar väl åt 20 000. Alltså det är, ja, vad blir det? 60 per dag eller vad kan det? Jag har inte räknat ut nu, men åt det hållet, ja. Ja, fast när det kommer då, säg den här boken, så kanske det då kommer bli 1200 på en dag. Ja. Eller så fort vi kan. Så att det blir, det känns som att det ligger runt 50 eller något per dag. Mm. Och sen kommer de här stötarna när det är stora släpp. Då, då är det stressigt för oss. Ni har gjort en, kallar ni för arkadhall eller eventhall eller vad säger, eventcenter eller vad kallar du det för, med massa lite olika spel. Ja, det är lite olika namn beroende på vem som ska använda det. Ja. Företag säger eventcenter och ungarna säger arkadhall. Och då kan man boka eller kan man komma spontant? Både och. Man får bara inte komma om det är bokat. Så det är bra att kolla hemsidan så att det är inte bokat just när man kom, för det är tråkigt när några spontanbesökare kommer in och så är gallerdörren stängd för att ett företag har hyrt och de visste inte om det. Ja, just det. Shuffleboard och flipperspel och allt vad det nu heter. Yep. Ja, arkadspel. Jag hämtade nya spel i helgen. Ja. Vi försöker ju byta ut dem där och det är ju bra med det att vi har en egen polett, ett mynt vi har gjort som man köper. Det är bara att räkna vilka som går bra och så. De där var inte så populära. Då tar vi bort dem och försöker byta med någonting som vi hoppas Norrtäljeborna ska gilla ännu mer. Ja, det kommer mer och mer. Ja, jag fick reda igår att vi hade faktiskt gått med vinster trots corona. Mm. Inte mycket med vinst. Nej. Men vi hade inte gått med förlust som vi trodde att det här kan vi inte ha tjänat några pengar på. Framtiden? Butik? E-handel? Butiken ska väl bara förfinas. Jag är väldigt nöjd med det så som den är. Några spel byts ut i arkadhallen. Något mindre kanske byggs om i affären. Det mesta förändringar är ju på nätet. Med, digital försäljning börjar vi med alldeles strax. Så att man kan köpa koder på hemsidan så man kan få ett spel då vilken tid på dygnet som helst. Man behöver inte vänta på en försändelse i brevlådan utan man får ett mejl och där är ditt spel. Så har man det i sin dator. Ja, så att det kommer inom kort och sen blir det eBay härnäst. Har du några råd att ge till butikerna i Norrtälje om det ena och det andra? Alltså det är väl primärt kanske tre saker. Först, underskatta inte sociala medier. Det använder vi oss minst en gång varje dag. Det ger kunder. Mm. Det är lite svårare om man inte har en webbshop att mäta vad det ger för kunder. För då är det så lätt att se att två minuter senare så fick jag en order på det vi pratade om på Facebook. Medan om det bara affären så kanske kommer två dagar senare. Och då är det lätt att inte se kopplingen till det du pratar om. Det andra är tillgängligheten. Webbshoppar är öppet dygnet runt. Mm. Det kan man inte kräva att en butik ska vara, men man måste öppet 7 dagar i veckan, anser jag. Och det var ju tufft i 3 år. Så tjänar vi inte en krona på det. Men sen så, efter 3 år så började vi göra vinst på söndagarna. Innan webbshoppen. Ja, så att det går mera öppet nu. Alltså. Ja. Vi har stängt 3 dagar om året. Ja. Det är tufft såklart, men det är en framgångsfaktor. Ja.
När jag jobbade i Stockholm på 70, början av 70-talet, då hade Åhléns börjat med lite tv-spel eller vad det hette för någonting. Mm. Jag kommer ihåg det, jag vet inte om det var bordtennis eller någonting, man, en liten skärm och så skulle man dutta iväg. Det, och så kunde man hinna med att dricka kaffe innan bollen hamnade på andra sidan. Det är min erfarenhet av spel, men vi ska väl testa lite. Ja, idag behöver man lite snabbare reaktionsförmåga än så. Ja. Du ska få ge lite information om några spel så ska vi se vad jag tycker om dem eller vad jag tror att de är värda, kan man säga. Vad jag kan. Ja. Mm. Tack så länge, Peter. Vi återkommer. Själv.